Varmt välkomna till avsnitt 85 utav min RTG och idag så ska vi öppna massa packs för att få fodder så att vi kan öppna vårat 88 plus ikonspelarval. Idag chatten så ska vi ta och öppna ett litet ikonplaypick. Vi kanske även drar ett hero pack. De är inte jättedyra liksom. Och den rätt så man kan ändå grinda dem rätt så bra liksom. Men ikonplaypicket, det är det absolut viktigaste idag. Det ska öppnas och vi ska äntligen få någon riktigt, riktigt bra. Det är vad vi ska få. Vi har faktiskt förberett med lite 80 plus playpicks. Så här har jag också gjort chatten. Offstream igår så la jag in 89 och gjorde klart mina Future Stars uppgraderingspaket. Därav att jag har gjort massa 80 plus playpicks här nu. Vilket är jäkligt nice. Så vi är klara med den Future Stars uppgraderingsperfonisten liksom. Vi har gjort 150 stycken. Och vi skickade några 89 liksom i exchange. Fick ett guldspel tillbaka. Och här är vi nu. Här är vi nu. Vi har en massa playpicks, vilket är otroligt. Och igår så fick vi alltså 81 plus playpicks. Så det är de vi ska bygga nu framöver. Men till att börja med så har vi lite 80 plus playpicks. 29 stycken. Det blir riktigt, riktigt bra. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i Footchamps? Gå in på UseandBuy i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Första picket idag. Och det är en 85 liksom. Det är en väldigt, väldigt fin start här. Det kommer mycket, mycket bättre SPCs framöver liksom. Och titta där, dagens första walkout, Jamal Musiala. Matcher och så, då blir man absolut lite smågrinig och tilt och arg och så. Men alltså, man får ju ändå får skärpa till sig lite, va. Nej, där, jag skulle säga att jag ville ha en walkout och då får vi direkt. Jag hann inte säga att, men vi har varandra. Bernardo Silva, back to back walkout, Bukayo Saka. Tre stycken walkouts på 15 eller 14 picks. Det är väl ändå helt okej. Okay, men vi skulle vilja ha något specialkort nu. Och sen har vi sista picket. Kan vi avsluta med specialkort? Det kan vi inte. Utan vi avslutar med en board. Bernardo Silva och Berardi då. Vi kanske kan slänga in dem till en litet ikonplaypick. Eller så kör vi exchange på dem. Eller så kanske vi direkt skickar in dem till ett hjälteuppgraderingspaket. Vi har kört så länge. Vi kommer öppna massa packs i chatten. Så vi kommer få ännu mer fodder. Men vi gör så där så länge med våran duplicate Bernardo Silva. Vi skickar in honom i exchange. Får lite guldspelare. Bygger ännu mer picks liksom. Det blir nice. Och sen så har vi även. Vi kan även göra som med Berardi. Och titta här i chatten. Vi har fortfarande liksom 88 stycken packs i butiken. Det är därför jag inte vill stressa iväg och skicka våra duplicates än så länge. Eller jag vill inte skicka iväg direkt. Och vi har massa saker också att hämta ut i målsättningar. Alltså våra packs, det tar aldrig någonsin slut på den här kanalen. Vi börjar direkt med i säsongsutveckling och hämtar ut 84x5. Ifrån utvecklingen här. Och sen så kan vi även hämta ut 83x10 ifrån nivå 20. Otroliga paket. Jättetrevligt. Sen går vi över till live. Hämtar ut 4 stycken saker i Foot Champions bonus. Då får vi dels ett red pick, vi får ett 125k-paket och ett 85x3 och 81x11. Sen har vi här, även här, den är vi klar med. Varje dag har vi spelat. Och då får vi ett 86x2 och 85x5. Alltså chatten, förstår ni vilka paket vi kokar ihop här? Och sen är vi även klara med födelsedagsuppgraderingsperfektionisten. Så vi hämtar ut allting det där. 150 stycken är vi klara med. Vi får Alaba, vi får Lamptey. Men vi får det även, titta chatten. 84x5, 83x20 och 82x20. Galna packs. Vi har även här då, Golasso, målmästare. Den sista saken att hämta ut i målsättningar. Det är ju faktiskt ett väldigt, väldigt fina paket där. Vi har 86x2, vi har 85x2 och vi har 84x5. Jättefina packs alltså. Vi kör ett ultimatpaket då. 125k-paket till att börja med. Och vi har Onana där. Onana, what's my name? Kanske även att vi skickar iväg lite Team of the Week playpicks. Just det här också. Spelarval 85 plus måste vi ju skicka iväg. Vi har lite fina saker som vi ska göra nu. Vi tar ett sjukt bra paket, chatten. 87x2. 87x2. Vi har faktiskt ingen ikon eller någonting. Det är bara 2 spelare. Vi börjar med Modric. Vad kan vi ha bakom? Vi börjar med Lukita. 87x2 alltså. Vi får en 87a. Vad är det andra? Bruno för... Nej, men alltså, vad tråkigt alltså. 2 stycken duplicates får vi. Vi kör exchange på dem. Jag är inte riktigt redo på att påbörja ikonplaypicket. Eller så gör vi det. Kanske att vi kan skicka... skitsamma. Vi skickar in detta. Vi tar och påbörjar med ikonplaypicket. Det är jäkligt bra. Bernardo Silva, Modric. Otroligt. Han var riktigt bedrövlig den här faktiskt. Men...
otroligt, otroligt bra 81 plus spelarval. Vi har dagens första Golasso. Otroligt, otroligt fin fodder. Han blir det. Exchange på. Ta ett 81 gånger 11 då. 81 gånger 11. Vad har vi här då? Tysk CM. Är det dagliga dosen? Nej, det är inte. Det är tysken från Barca. Vi har Ilka här. Och sen har vi faktiskt en dubbel. Trevligt paket. Kan då också innebära att vi har en ett specialkort bakom. Vi har en pop också. 88 rated. Otroligt, otroligt bra. Aj, aj, aj. Vad mycket dubbletter. Pop, Gundogan. Där då. Vi tar även och påbörjar ett litet hero pack. Vi tar och testar. Vi testar oss fram liksom vad som funkar för oss. Vad som blir bra. Ja, det där tror jag blir väldigt, väldigt bra faktiskt. Tar ett 85 gånger 2 då. Tysk har vi. Tysk anfallare. Vi börjar med en kyll. Nej, åh! Ikon! Vi har en ikon! Vi har för fan Birgit Prins! För tusan gubbar! Första ikonen vi packar! Så här i alla fall. Och Liao! Birgit Prins! Baby Prins! Baby Birgit! Otroliga, otroliga Birgit! Vi gör så här att vi tar och fortsätter med ikonplaypicket. Vi gör det. Vi tar och skickar iväg idag. Andra truppen. Andra ikonplaypicks-truppen. Det blir bra, chatten. Det blir otroligt, otroligt bra detta. Vi tar ett 84 gånger 5 då. Är det Team of the Week, va? Otroligt, otroligt välkommet med lite Team of the Weeks nu är det. Vi börjar med Kobbel. Och sen har vi en liten Team of the Week bakom. Vad har vi då? Maria, men ändå hyfsat hög rating på henne. 82-87 till att börja med. Vad har vi sen då? Inget annat spännande. Tre stycken 84. De här tre tar vi och lägger in till 85 plus playpicket. För det måste vi också göra innan 19.00 liksom. Där då, vi tar och skickar iväg första 85 plus playpicket. Spännande. 85 plus, ja. Spelarval 85 plus. Tre spelare får vi välja mellan. Vi tar och skickar iväg det här. 85 plus, minst rating. Vi har en Harry Kane. Fodden. Fodden, chatten. Vårt andra 85 plus spelarval. Jättetrevligt. Jättetrevligt. Kom igen nu. Högratad. Ikon. Hero. Vann säger. Vi tar faktiskt Team of the Week här. Vi behöver ha så mycket Team of the Week som möjligt. Under dessa dagar liksom. Vi kan ta ett 84 plus playpick. Eller 84 plus pack. Switch. Har vi en koller? Eller inte koller utan en... vad heter han? Burek? Nej, det heter han. Kobbel heter han. Vi tar och skickar iväg då, chatten! Vi tar och skickar iväg sista truppen för ett 88 plus playpick. Ikon playpick. Inga base den här gången. Inga jäkla basekort. Kanske vi inte hade förra gången heller. Vad vet jag? Vad vet jag egentligen? Det jag vet i alla fall är att vi tar och skickar in denna trupp. Vårat lilla 88 plus playpick. Det där. Repris! Ikonspelarval 88 plus. Vi tar och kör. Har vi statsen framme? Det har vi. Vi ser direkt att vi inte har en målvakt. Det är otroligt där. Det är jättebra. Första statsen då. Vi börjar alltså med 81 i fysik. 93 uthållighet. Ytterback. En lam kanske. Otrolig uthållighet. Okej, aggressivitet. Känns som en lam detta. Team of the lam kanske. Försvar då. Ingen lam längre. 83 brytningar. 84 nickprecision. Känns som ett riktigt midkort alltså. Jag har känt dribbliga. Snälla då. 93. 94. 79. Härligt! Jäklar vad nice! 90 passningar. 87 skott. 76 i snabbhet. Är det Xabi Alonso? Vete tusan. 3, 2, 1. Paul Scholes! Herregud, så dåligt. Nästa spelare då? Det har jag. Jag har gått vidare. 74 i fysik. Jag vet att några av de här absolut bästa korten, de ligger runt 74. 73, 74, 75 och 76. I fysik. Och det här känns som en bra offensiv spelare. Inte den sjukaste styrkan. Inte den sjukaste spänsten. Inte den sjukaste uthålligheten. Kan vara jättebra detta. Försvar. Snälla. Fortsatt bra. 34. Jag tror att det här kan vara. Eller så är det Hugo Sanchez. Alltså, vi blir lurade varenda gång av Hugo Sanchez Winter Wildcard. Dribblingar. 93. 94. Snälla. Nej, men det är skit. Det är skitdåligt. Passningar då. 80. 89 skott. 82 i snabbhet. Alltså hur kan vi ens få det här i april? Hur kan vi få det här kortet i april? 3, 2, 1. Riquelme, alltså jag spyr. Det är det sjukaste jag varit med om. Scholes, Riquelme. Kan vi snälla få... Vi kommer få en målvakt nu till att avsluta. Vi kommer att avsluta med en målvakt. Sista då. Visa inte en målvakt för att spya. Sista spelaren.
Det är så sjukt där. Det är så sjukt. 90 placering, 84 i maxfart, 85 i reflexer, 83, 89, 84. Fan, Nisteroy. Alltså, det är komedi det här. Det är ren och skär komedi. Alltså, det hade kunnat varit sämre också, chatten. Det hade kunnat varit 383er.